den här utställningen riktar sig främst då till elever i årskurs 4-6 där man vill alltså jobba med mänskliga rättigheter och alla människors lika värde. Det har ju varit väldigt viktigt för oss att jobba med delaktighet. Vi har verkligen valt att försöka involvera målgruppen i arbetet, att fråga, prata, diskutera med den gruppen. Så vi har jobbat väldigt mycket med framförallt en testklass, men också andra klasser där vi både har studerat hur man rör sig mönstret, men också diskuterat vilka frågor pratar man om. Hur jobbar man med mänskliga rättigheter i skolan idag? För att vi vill ju på något sätt också bli ett stöd till undervisningen om de här sakerna. Så att vi har verkligen försökt att ta tillvara på både lärare och elevernas, framförallt elevernas synpunkter och kunskap om de här ämnena. Mänskliga rättigheter handlar om alla barn och alla människor. Det är inte bara de där borta, utan det är lika mycket här hemma i Sverige. Vilka rättigheter, men också vilka skyldigheter vi har för att människor ska uppnå sina mänskliga rättigheter. Så det är också så ett mål. Men jag hoppas att man får också en gnutta ljus. Alltså få lite verktyg i hur kan jag förändra? Hur kan jag bidra till ett bättre samhälle? Alltså nu under det här året så kommer vi att alltså pröva ut det här konceptet och se och testa och allting. Och målet är självklart att flera orter ska kunna få jobba med utställningen. Så att antingen om vi gör en kopia till eller om vi skickar ut den här utställningen på turné. Så på något sätt så kommer det att fortsätta vandra runt i Sverige. Det är vårt mål i alla fall. Hur har eleverna reagerat på att komma hit? De har tyckt att det varit jätteroligt att vara här. De är väldigt nyfikna och intresserade. Och sen har också bemötandet från alla inblandade här på Forum för levande historia också varit väldigt bra. Vi har fått vara expertklass, och om man blir bemött på det viset så presterar man i regel bra. Är det värdefullt i ett utbildningssyfte att ha en samverkan mellan skolan och museerna? Absolut. Skolan generellt skulle behöva komma väldigt mycket mer ut till det som jag ibland säger i riktiga världen. Det är jättenyttigt för barn att träffa andra vuxna människor som har andra funktioner i samhället. För att de ska kunna se en bredd av vad som finns att göra i framtiden och sådär. Vara ute och röra sig i samhället helt enkelt. Hur har ni jobbat med utställningen här på Forum för levande historia? Vi har fått komma med idéer och förslag på hur vi ska göra. Och så har vi fått testa lite övningar. Vad har ni lärt er när ni varit här? Vi har lärt oss mycket om att alla människor är lika värda. Och mycket kring det. Jag tyckte att den här citatmaskinen har varit väldigt rolig. Hur fungerar den här citatmaskinen du pratar om? Ja, men vi kan gå bort och kolla på den. Så, nu har vi kommit till den här maskinen. Vad är det för någonting? Det är en citatmaskin. Hur går den till? Man väljer det citatet man tycker bäst, och det citatet som de flesta gillar är det vinnande citatet. Okej, så man väljer en lapp och sen vad händer med den sen lappen? Man stoppar in den där. Okej, ska vi testa? Ja. Vilket citat vill du ha? Jag tycker om det här. Vad står det på din lapp? Jag undrade alltid varför inte någon gjorde något åt det, tills jag insåg att jag var någon. Okej, då testar vi nästa. Vad var det som kom ut här för någonting? Det är som armband. Jag undrade alltid varför inte någon gjorde något åt det. Tills jag insåg att jag var någon. Thank you.
känner när jag talar med mina barn och när jag träffar barn, det är ett oerhört stort ansvar som vuxen. Att vi har skapat den här världen och att vi nu har ett ansvar att göra så mycket vi kan för att ni ska kunna ta över och förbättra den. Utställningen Alla människor fungerar som ett förlängt klassrum för lärare och elever. Hur ser du på en utveckling där museer samverkar i större utsträckning med skolan? Jag tror att museernas roll i vårt samhälle är stor och kan bli ännu större. Och skolan är ju den platsen där vi når alla unga. Så att samarbeten mellan museer och skolor, det är ju en självklarhet som redan idag är en verklighet men som vi också kan utveckla. Den här utställningen tar avstamp i en historia om en judisk familj under andra världskriget. Är det viktigt för nutida barn att lära sig om vad som hände för 80 år sedan? Det är väldigt viktigt för nutida barn och vuxna att lära av historien. Och just nu så lever vi ju i en verklighet där vi tyvärr blir påminda om att vi inte har lärt oss tillräckligt mycket av historien. Så ja, svaret är ja. 13 av 18 statliga museer ligger i Stockholmsområdet. Hur arbetar du politiskt för tillgänglighet till utställningar och museum för barn och ungdomar i hela Sverige? Det är en av mina viktigaste uppdrag under de 4 åren som jag nu är kultur- och demokratiminister. Att skapa mer kultur till fler. Så det är ett av de konkreta saker, de förslag som jag redan har gett, eller de uppdrag jag redan har gett, är att lägga till ett direktiv till en museiutredning som just ska se över hur vi når ut med våra skatter och våra kunskaper i hela landet. Och på olika sätt kommer jag jobba med den frågan. Ja, men det finns ju mängder av verksamheter som redan nu är på rulljans och på turné, och vi har Riksteatern och vi har museer som har utställningar, och vi har ett museum, Nationalmuseum, som just nu tittar på hur man ska kunna göra en filial norr i Östersund. Så att ja, det finns mängder med aktiviteter som pågår men som vi kan utveckla ytterligare. Den här utställningen handlar om mänskliga rättigheter. Anser du att det finns mänskliga skyldigheter också? Alltså skyldigheterna är ju också, precis som jag lite grann nämnde förut, att vilka skyldigheter har jag som individ att se till att rättigheter uppfylls? Det tycker jag är viktigt, att eleverna också förstår att jag kan göra skillnad. Det är viktigt vad jag gör och att mitt agerande kan faktiskt ha betydelse för andras rättigheter en del. Så absolut finns det skyldigheter med i rättighetsdelen, och det är också någonting som vi hoppas att man lite grann får med sig. Men man kan ju inte säga att de är fullärda efter sådana här utställningar, men jag tror i alla fall att man har fått upp ett intresse för frågorna. Det är vårt mål, jag hoppas det. Ja, att man tar respekt till, inte bara att jag har mänskliga rättigheter utan att jag också respekterar dina mänskliga rättigheter. Det är jättelätt för barn och vuxna att säga hur det borde vara. Men det är inte alls lika lätt att leva upp till det. Så det finns många skyldigheter. I Sverige till exempel kan jag som lärare tycka att man också har skyldighet att ta till sig av sin chans till utbildning. Nu tänker jag på Malala till exempel då. Och alla barns rätt till utbildning. Så att självklart har man skyldigheter. Den största skyldigheten är ju att respektera de mänskliga rättigheterna. Och det finns många skyldigheter under den och i det. Att ständigt utmana sig själv, att utmana sina fördomar och arbeta för att världen blir en så bra plats för så många som möjligt. Om du fick välja ett tema på en utställning som riktar sig till barn och ungdomar i dagsläget, vad hade du valt? Helt fritt. Vilket tema som helst. Ett tema på en utställning, vilken härlig fråga. Om jag fick välja ett tema. Ett tema, nu vill jag ju komma på något bra också, nu fick jag prestationsångest. Kan vi återkomma några timmar, för jag sätter mig och funderar framåt genialt här. Ja, men det är ju det här temat kring alla människors lika värde, kring ansvar. Ja, men ja, nu kommer jag på ett tema. Kom det.
Kärlek och respekt. Hur svårt kan det vara? Mm. Nej, jag vet om det. Det här blir ännu bättre nu. Kärlek och respekt. Hur svårt ska det vara? Mm.